Ja, hej och välkomna tillbaka till Annikas liv och ett nytt avsnitt. Den här natten blev ju ganska konstig. Det verkade ju som att det skulle bli en helt vanlig natt. Men knappt hade Annika gått och lagt sig. Lilon var fortfarande uppe, men han verkade inte märka någonting av det som hände. Det som hände var i alla fall att Conny kom in i Annikas lägenhet. Och det verkar som att hon är liksom inte riktigt klar med sina hämndaktioner. Alltså jag vet faktiskt inte riktigt varför hon gjorde så här. Men hon tog med sig Annika till den här märkliga orten. Och drack av hennes blod, kunde vi se. Och nu ligger Annika här på helt avslappnad, avtuppad på en bänk. Så att, vi får väl låta henne sova färdigt och se vad hon tar sig till när hon vaknar, helt enkelt. Så jag vet inte, men jag skulle nog inte vilja sova under bar himmel på den här bänken. Det är ögon i trädet, eller? Ja, det är säkert inte bra. Så, Annika har vaknat, typ, men hon är helt slut fortfarande. Hon är rätt påverkad av det som hände. Och hon är kissnödig, men ja, det finns en toalett här. Åh nej. Men jag måste träna, jag är gravid. Hon ser rätt nöjd ut med sig själv. Här ligger det så här ädelsten, om vi ändå har blivit borttappade i obygden. Oj. Så kan vi ju gräva efter dem. Vem vet, det kanske ligger pengar i det här. Inte för att det är liksom Annikas grej att göra det här, men nu låg de precis framför henne. Så, men hon är ju springa på toaletten. Jobba. Hallå. Oj, jag är kissnödig, vart ska jag gå? Annika vet alltså inte vart hon är någonstans, så att, det är ju svårt för henne att veta vart hon ska gå då. Nej. Jag struntar i den här då. Ibland går det liksom inte så bra. Men här är en stig och det finns ju liksom inte så många andra ställen att gå till. Så att Annika går här. Men det är ganska så scary och det är fortfarande natt. Och en sak som Annika har lärt sig nu, det är att nu vet hon att det finns vampyrer. Hon har undrat länge, men det var inte på det här sättet som hon hade lust att ta reda på det. Alls. Så nu blev det så här. Det är tur att det inte är någon här. Det är helt tomt. Jag ska säga att i mitt spel så har de flesta vampyrer flyttat ut och flyttat till stan där det finns mycket människor. De håller sig inte så gömda här borta. Här är en människa. Annika kan fråga den här människan var hon är någonstans. Cheerful introduction. Hello! Kör en friendly. Jag vet inte om enchanting är så vidare bra. Oj, om personen är kvar när hon kommer ut. Åh, vad trött. Ja. Försvann London nu, eller? Heter hon London? London? Ja, hon har en väldigt kuriös stil, tycker jag. Undrar om hon är vampyr. Ser man det? Jag tänkte så här, det är hon inte, för det står ingenting här uppe, men det kanske inte står det på folk. Hej, hej. Hon har lärt sig att hon är familjeorienterad, gillar mat och romantik. Share big news. Hon säger så här, ja, hej, jag är gravid. Jag behöver snarast komma tillbaka till civilisationen. Vad är det här för ett ruskigt ställe? Vem är det där? Ja. Alltså, varför byter simmar kläder? Jag hade ju satt på Conny en annan klädsel om jag hade fått välja. Och det har jag valt. Jag har gjort om henne, men nu, ja. Whatever. Där kommer självaste Conny. Så undrar vad hon tänker göra. Hon bara skrattar åt Annika. Vi gör så här att Annika vill inte stanna kvar här. Hjälp. Så hon tänker så här, innan Conny säger någonting till mig så går jag härifrån innan hon gör någonting. Conny bara garvade åt henne lite grann och sen så gick hon. Annika går på
på vindlande vägar tills hon börjar närma sig en civilisation och då lyckas hon få tag på en taxi, säger vi. Just det, en regel som jag har skrivit med så här i alla spel, eller vad heter det? I alla videobeskrivningar jättelänge, är att det kostar att åka åka taxi mellan tomter. Men jag har liksom inte dragit pengar för det. Och jag vet inte om jag orkar hålla på med det heller. De har inte så jättegott om pengar. Om de hade haft typ jättemycket pengar hade det kanske inte spelat någon roll. Så att, men vi gör väl så här nu då, att vi drar pengar. Jag har glömt hur man gör, så jag gör alltid så här money istället för 29 kvar. Så, minus 50. Det finns ju något så här som man bara kan skriva minus 50 efter Sims Household Funds någonting. Men det, alltså det funkar aldrig för mig, så att jag gör så här. Här kommer Annika hem i alla fall. Hon är trött som bara den. Hon mår ingen vidare. Hon vet inte vad hon ska säga till Liland om det som hände nu, för det var jättekonstigt. Så att, men hon får... Jag vill minnas att hon har berättat för Liland att hon är gravid, men hon går och säger det en gång till. Bara för att. Bara för att. Hej. Jag är hemma nu. Jag var med om en jättekonstig sak, ska du veta. Vadå? Naja. Ja, dina animationer var inte rätt för den här konversationen, Annika. Visst är det krångligt när det är sådär. Och alltså, klockan är liksom 16:30 på morgonen. Och det här är faktiskt väldigt realistiskt. Barnet är vaket. De vaknar tidigt och sådär. De vill inte alls sova i 8 timmar sträck. Men så att, läs en saga för Nicole. Gör någonting vanligt, Annika. Så det känns det säkert bättre. Free bono. Ja, men vi kan inte sitta och prata med honom mycket längre. Han bara, ja men allting blir bra. Sen. Ska du se. Jag tror inte Annika vågade säga att det var hans mamma som hade gjort det konstiga. För det kan nog vara lite känsligt för Lilan. Hans mamma är ju lite speciell, om man säger det. Om ni minns så har hon ju, är hon ju galen. Lämnade bort Lilan, så ja, det var inte meningen i och för sig. Hon blev fråntagen Lilan, så var det ju. Bra om jag håller ordning på saker och ting. Men hon får sova här sen, så får vi se. Habini Ishi. Jag tänkte så här, förresten, man kan ju hålla på att styra barnen och så här, men ja, jag har säkert redan sagt det, att jag vill bara se Annika och se om man kan få allting att bli. Såg ni? Conny var där nu igen. Alltså hon förföljer ju Annika. Scary. Ja, i alla fall, jag ska se om jag kan uppfostra Nicole på ett bra sätt och även det nya barnet på ett bra sätt ifall jag inte styr dem. Men vi kan ju kika vad Liland gör. Åh, han diskar, halleluja. Det var bra gjort, Liland, det tycker jag. Vad gör han nu då? Nu ska han säkert slå sönder det där. Jag var inte... Men hallå? Kan man skälla på en annan vuxen människa för vad de gör så där? Så jag blir sur. Vad ska han göra nu då? Hon sover ju. Ja, ja. Kom och lägg dig, Liland. Vem mässar du med? Nej, han spelar spel. Va? Är det möss här? Ah! En råtta! Ta obliterate när du vaknar, Annika. Så här, för det, du vet att man brukar, när man sover så kommer man på saker som man inte visste om när man gick och la sig, att man ska göra åtgärda dem när man vaknar igen. Så får du reparera den där. Man kan inte ha hur mycket realism som helst i ett spel, liksom. Ska Lilan vara uppe hela dagen, eller natten, så att han blir alldeles... Så, jag fuskar. Jag gjorde så att han får gå och lägga sig. Han var inte ett dugg trött, men ja, han får sova en liten stund i alla fall, så det går fortare. Jaha, måste jag... Just det, jag har ju så många... Han får min son gå till jobbet, bestämmer jag. Hoppas det funkar. Eftersom jag inte ska styra honom så är det bra om han går till jobbet. Undrar vad som händer om jag inte svarar alls. Hello, I'm contacting you on behalf of BeFit Asphil CO. I would like to send you a free sample of our newest product, Hits Earbud. If you'd like to buy more
We accept online orders through the computer. We also make a treadmill rock climbing wall and offer fitness videos via your TV. Hooray! Be well. Okej, okay. Så Annika fick earbuds, eller? Ja. Ja, fick vi inga ädelstenar där. Vi fick en treasure map. Det passar ju väldigt bra, inte. Tycker inte jag. För jag... Ja, titta, nu är ungen uppe igen. Och så är hon ledsen också. Man kan ta checktoddler någonstans. Nej, inte där. Någonstans här. Och sånt här är ju bra. Tror jag. Fast ungen är ju ledsen. Hallå, hon har ju typ kissat. Eller något. Finns det inte så här byt blöja? Och sen får vi ju typ lära henne att gå på pottan. Får vi göra. Nu blev hon responsible. Ah! Ja, ja, men alltså det är viktigt att ha sina prioriteringar. Det kanske inte går att obliterata när det är bakom så här. Då får jag väl ha ett husdjur här. Åh, oh, Nicole är ledsen ju. Hallå? När ska Annika jobba undrar jag? Hon ska jobba om 7 timmar. Okay. Hon är hungrig och lite smutsig. Och nu mår hon mycket bättre nästan, fast hon är grungy. Ja. Men nu är allting normalt igen. Det känns som att den här natten aldrig har hänt. Så kanske vi kan låtsas att det inte har hänt. Kanske det inte var någonting. Kanske Conny bara vill göra Annika orolig. Vad tror ni? Det här tar ju jättelång tid att göra. Ja, Liland gick till jobbet. Om man inte är kvar här. Jag har haft lite buggar. Att simmare har stått så här att de är borta. Men de, så har de gått omkring i huset. Men Liland gick nog verkligen till jobbet. Så det var ju duktigt att ha gjort av honom. Remember to pay your rent. Va? Är vi skyldiga hyra också? Var det våran brevlåda? Är det här våran brevlåda? Ja. Oj, 600. Ja, okej. Okay. Så mycket att göra. Annika kommer svälta ihjäl om jag inte låter henne gå och äta. Är du klar snart, Nicole? Hallå? Ska det här verkligen ta så här lång tid? Ibland när mina simmar inte verkar bli klara någon gång så, så sparar jag. Så kan det gå lite fortare sen. Men ska det inte så här stå att bli klart? Nej, vi får vänta tills den här blir helt full och någon svälter ihjäl eller någonting. Äntligen! Brut! Så kör en checktoddler nu då, Annika. Åh, den här grejen är... Jag tror att det där betyder att Nicole är hungrig. Eller sådär. Håller du på att betala hyran, Annika? Eller håller du på att bära barnet? Ja, ändra. Sådär. Sitt här och käka. Här är en macka med sylt. Peanut butter and jelly. Alltså, det låter så himla disgusting. Men barn i USA verkar ju gilla att äta det. Va? Kommer du inte fram till brevlådan? Nej, det var ju tråkigt. Aha, det var ju bara räkningen som var där. Vi är fortfarande en tenant in good standing. Så att hon kommer att fixa de där grejerna. Vad bra. Ja. Så här gör man förresten. Man lämnar barnet i köket och går och duschar. Jag skulle inte gjort det. Men eftersom det är en simunge så... Va? Så går det bra, tänkte jag säga. Sounds like something awesome is happening in your place. Mind if I come in to check it out? Ja visst, det kan du göra. Eller kan ni göra om ni vill. Om ni väntar tills jag duschar färdigt. Eller om ni tycker att ni inte är välkomna bara för att... Invite in to entertain. Alltså nu... just det, man får inte trycka bort saken när det gäller Annika. Men hon hade liksom redan party på gång här. Nu har hon verkligen inte mycket pengar. Men hyran är precis betald så det borde vara lugnt. Hoppas jag. Om ingen vill äta eller något sånt där. Det blir ett problem. Ungen är i alla fall inte arg nu, så att, då är allting bra. Men nu är hon så stinky pants igen. Titta, I guess you don't want to be disturbed. Jag duschar! Kan ni lugna ner er? Han gick bara rakt in. Och så står han här och är creepy. Hello. Han är också stinky. Alla är stinkisar. Så kan det gå. Så, och Bastiana, hon gick härifrån. Aha. Mm-hmm. Vad är det här för en svart fläck? Vad är det? Hallå, ta hand om din unge. Åh, oh,
Nicole. Kom igen. Lilla Nicole är ledsen. Hon har förresten bruna ögon. Kan vara trevligt att notera. Det har Annika också. Dag, diddy, dag, dag. Oh, Hi, neighbor. I'm really enjoying access to your place. Got anything to eat? Can I just hang out here for a few? Ja, visst. Gör det du. Men vad gör du? Vad tog han någonting nu? Oh, han tog våra blommor. Jäkla te. Alltså, nu blev jag lite sur. Men jaha. Ja, vad ska man göra? Annika käkar köttbullar. Ja, ta en check toddler på henne då och se vad som är felet. Jag har lagt märke till att om man blir bättre och bättre förälder så lär man sig att förstå vad de säger. Vi har inget badkar. Så det går inte. Vi kan inte bada dig, Nicole. Och vi har inte råd med ett nytt. Så att hon får vara stinky pants. Men vi kanske kan... Men så här kan vi inte ha det. Då får vi åka hem till någon som har ett badkar. Helt enkelt. Barnet är stinky pants. Och vem har ett badkar? Var kan vi åka? Vi kan inte åka... Alltså så här. Det här är ju gratis. Och jag tycker allting här inne är gratis att åka till. Så att här kan vi ju se på de små bilderna om de har ett badkar eller inte. Ser ni något badkar eller? Jag ser inget badkar. De har ju bara dusch allihopa. Här är ett badkar. Hej, vi hälsar på dig. Vem du nu är. Det är väldigt ansvarsfullt att göra så här. Ta med sig lilla Nicole. Lämna den där tjuvande grannen hemma för att han är dum. Toddler playdates. Ja just det, man kan ha toddler playdates. Just det. Jaha. Var... Det här tycker jag är lite jobbigt. För att nu vet jag inte vart jag är. För vi åkte till en av lägenheterna. Så jag borde få... Där, knock on door. Det borde vara lite tydligare med vart jag är någonstans. Nicole sa att hon är. Vi skulle flytta till ett hus. Jag vet inte om de har råd med det. Vi kanske borde försöka göra det. Undrar hur jag kollar att de har råd med det då. Annika är kissnödig. Hej. Du kan ju hälsa innan du kanske springer på toaletten. Nej, det spelar ingen roll. Så. Spring och kissa. Så. Och sen så kommer han säkert säga att det är olämpligt att komma hem till honom och bada barnet. Men det struntar väl jag i. Om vi tar en check toddler sen. Då kommer nog hon säga att hon vill bada. Det tror jag. Unga. Ja, han ser ju det. Hej, vad heter han? Han är med mig hem. Oj. Andrew. Hej Andrew. Jag känner inte Andrew. Hon glömde att hälsa. Åh, det finns inget badkar. Jo, det gör det visst. Hallå, hälsa ordentligt nu. Cheerful introduction. Annika is expected at work for the next shift of your family. Ja. Hej, nu ska vi se. Clone drain, nu ska vi inte alls göra. Bada Nicole. Wixona Zarspa. Pensip. Jaflabar. Har Annika haft familjeledigt? Eller vad heter det? Fibbelodje boy. Kom inte jag ihåg att hona. Sluta prata med den. Get a move on. Sen så kanske vi behöver kika så här. Här var allting väldigt grönt, ja. Det var ju jättebra. Oj. Jaha, så lilla Nicole. Hon sprang liksom ut på gatan. Tokiga lilla barn, det kan du inte göra. Men det är tur att det går snabbt att hämta in ungarna i alla fall. Plopp. Kommer ni ihåg tidigare hissar att man var tvungen att vänta på dem att de sa pling och sen så skulle man åka upp och så här. Nu är det instant teleportering. Det är ganska bra. Jag sitter här och har inga åsikter om att jag badar mitt barn i ditt badkar. Det är så vi jobbar i den här familjen. Vi måste ju bada. för jag har ju inte köpt... inte hemmaköp, nej. Men vi kan kika här och kolla att jag inte har köpt Alltid Välkommen. För det tycker jag är fusk. Vad händer? Åh, vi måste välja bransch. Vill hon vara komedian eller musikian? Komiker eller musiker? Jag väljer musiker för att det har ju varit målet hela tiden. Så det gör vi. The gift of music simply must be shared. Tickle those keys and strum those strings as your adoring fans fall in love with every melody. Rewards include the ability to be inspired through your music.
det var bra. Sådär. Vi får jobba hemifrån. Nu ska vi se. Vi behöver, för att kunna bygga fordare måste vi bli bättre på fjol. Fjol, det heter. Rhapsodize about piano sonatas. Click on the same and select praise piano sonatas. Jaha, okej. Okay. Och sen så, varför ska vi skriva jokes för? Det verkar ju jättedumt, men vi får väl watch. Ja, gör det. Och sen så ska du prata med honom också. Ah! Det händer alltid så himla mycket. Congrats on the big promotion, Annika! Do you want to celebrate tonight? Ja, just det. Hallå, jag hinner inte ens med allt som händer på skärmen. Promoted to Jingle Jammer. Vi fick massor med pengar. Åh, så bra. Vidis bowling. Okej. Ska vi ta med oss någon? Nej, vi åker bara själva. Bestämmer jag. Det var ju tur att vi hann bada färdigt. Nicole i alla fall. Men nu, vem tar hand om Nicole nu? Jag antar att det kommer en sån här barnskötare och gör det. Nej, vi tog med oss Nicole. För det verkade som en bra idé. Ja, okej. Okay. Men här är i alla fall min bowlingbana som jag byggde förut. Nu ska vi se. Annika är ju himla hungrig. Klockan är kvart över fyra. Så att kvart över sex får vi åka härifrån. Okej, okay. Det är en vampyr som jobbar i baren. Vadislaus Straud. Är han young adult? Han ser liksom inte ut som det. Men okej. Okay. Cipolla, Fweezock. Det hade ju varit bra om det hade funnits en fiol här, men jag har ju tidigare inte satt någon fiol här. Jag har ju bara satt en gitarr här. Ja, vad gör man? Men tydligen följde ju Andrew också med. Alltså jag blir snurrig. Vi skulle ju göra någonting om pianosonata, så i alla fall vi ska försöka hitta det. Det går inte bra för mig. Där. Så, och så ska vi göra det på den här snubben också. Det var en symbol för det, ja. Espinar, Zeng, Viola. Så många. Ja, vi måste göra det på tre. Vi kör den här blåa snubben här borta. Är inte det någon vi känner? Philip Caldwell. Honom känner vi sedan tidigare. Berätta att du är gravid, Annika. Hallå. Vem är du? Det är det vi inte pratar med. beställ du mat eller? Ja. Chips. Chips är bra. Oj, fullt med folk här. Annika är i sitt esse som vanligt. Jag tycker hon om. Hon är confident för att lots of reasons. Vad gör Nicole? Alltså, ja. Annika, du har lämnat ditt barn här. Men det skiter Annika i. Hon tänker dricka alkohol tydligen. Så, du är jättebra mamma Annika, jättefantastiskt bra, verkligen. Men Annika börjar bli trött igen, så hon lär behöva åka hem och sova snart. Men det verkar inte vara någon som har tänkt på det. Vi får se vad den här stackars Nicole hittar på alldeles ensam. Jag vill hitta på... Jag vill hitta på massor med saker. Men Annika, istället för att göra det hon ska, så går hon bara och dricker och blir full i skallen. Har du några önskemål? Hon vill köpa en valpit för att göra när du flyttat. Buy a nightlight. Vill köpa massa grejer. Då får du åka hem. Det kan du inte göra på krogen, fattar du väl? Det här är ingen krog, det här är en bowling. Alltså, när vi ändå här, ska vi inte bobla liksom? Det tycker jag. Jag tycker vi ska bobla. Varför går inte det här? Kan man inte bobla när man är gravid? Vad är det här? Seriöst? Ja, ja. Nu är frågan så här, för nu har det gått 2 timmar. Och regeln är ju att man måste stanna i 2 timmar. Men det är ju liksom en happening. Så egentligen, då vore det ju så här konstigt om hon drog i förväg. Det tror jag inte att hon gör. Vem är det här? Patrice Ness. Cheerful på henne då. Hon vill också take a nap. Ja, det kan du ju göra här borta. Det finns en soffa. Vi ser hur bra det går. Just det, nu tänkte inte jag på det. Men hon är gravid och så dricker hon. Hej, och ungen går ju iväg. Hallå, ute på gatan. Alltså... Jag tror så här, Annika, när du är vid dina sinnesfulla bruk igen, då får du faktiskt ringa hit igen, tycker jag.
Ringa och tala om för honom var du är någonstans. Men om du känner din man, hallå, där nere var han. Invite och hänga av. Kom hit lilla, det är värsta röjet här. Men hon kanske går och vilar sig först innan hon kommer på den smarta idén att ringa till sin man och tala om vart hon är någonstans. Jag tycker faktiskt det är ganska synd om Nicole, för hon springer runt här och bland massa vuxna, så ingen bryr sig om henne. Nu blev hon oansvarig. Jag vet att jag sa att jag tänkte att jag skulle försöka uppfostra henne väl, men det verkar inte gå så bra. Man kan ju försöka, men jag har ju liksom hela Annikas personlighet att jobba mot henne. Annika ringer i alla fall Lila. Vet du vad jag är? Det är värsta röjet här. Kom hit. Lila, Monsan, be right over. Här kommer han. Han bara, ja, okej. Okay. It's nice. Det knäppar att nu kan inte de gå hem eftersom det är ett event här. Men så var det. Vem är det här då? Melinda Lundgren. Det ser jättebra ut där. Verkligen. Dansa med den här snubben. Kan man inte dansa tillsammans? Kör en chanting introduction av bara farten. Tjoho! Han är outgoing, kreativ och... Alltså, vad heter outgoing på svenska? Det är inte utgående. Tjena! Värsta partiet! Åh, oh, Nicole dansar också. Jo, och den här Brand Englund, han bara skrattar åt henne. Så, ja, vi får se om Annika nyktrar till. Hon kommer ju somna. Sen är det ju meningen att hon ska... Det här gick inte så bra. Jag tyckte jag hade köat upp det, men det funkar tydligen inte alltid. Så, nu håller Annika på och nyktrar till lite grann. Hon bara, oj, vad är det jag håller på med? Det här är inte så bra. Men hon måste ju köra pianosonata-grejen för jobbets skull. Det är inte mitt fel. Eller Annikas. Så är det bara. Kan hon kolla sin toddler. Sådär. Då var det färdigt. Oj, magen har växt. När händer det här? Jag brukar aldrig lägga märke till när det händer. Det händer ju när man inte ser dem, tror jag. Vad ska Annika ta sig till? Eventet är färdigt. Var är Lila då? Han bara, jaha. Undrar vad min fru är. Kan du prata med din man kanske? Invite to stay the night. Alltså, ska ni stanna på bobblinghallen? Va? Nej. Make funny faces. Och Annika är helt oseriös. Bara, party! Även fast hon har nycklar till nu, så tycker hon att det här var ganska roligt. Hon är glad. Vad skojsigt. Men nu kanske vi kan säga till toddlen här att firm, tell not me. Hallå, gör inte sådär. Vi är ute på äventyr. Bomadoy. Du får faktiskt bete dig lite grann. Vi tar upp det här. Nu blir det bättre på att vara förälder. Annika can help kids solve their basic motives like bladder hygiene and fun. She can also give parenting tips to other parents. Ja, nu är det så här. Klockan är 9 på kvällen och Lilan bara, ja Annika, jag förstår att du vill ut och ha roligt. Men torka upp den här röran nu och sen så går vi hem. Men, hallå Nicole! Igen, liksom. Nej, nu kör vi. Skrik åt henne så kanske hon lyssnar. Vi kan inte göra det här medan hon håller på. Du får inte göra sådär. Sluta. Ta ditt ansvar. Varför gick det ner igen? Vem vet? Nu tar jag upp här i alla fall. Jaha, man kan inte skicka hem henne såklart. Men hon är arg, så att det lär ju vara anledningen. Vad hårt det satt fast i golvet. Jag bara, den här klockan går rätt. 2 gånger om dygnet. Ja, nu åker vi hem. Så, på en gång. Innan någonting mer händer. Nicole verkar ju vara helt out of control. Men det här betyder ju att Annika har åkt iväg. Kostar det någonting att Lilan då åkte också? Men de delar ju taxi på vägen hem i alla fall. Så det, ja, men det kanske kostar 150 kronor då, för att de åkte ju... Först åkte Annika och sen åkte Lilan och... Annika och Nicole åkte först och sen åkte Liland efter. Och sen åkte de hem allihopa, så det blir 150. Jag kan ju säga att det kommer ju bli ganska dyrt ifall det ska kosta pengar varje gång Annika måste åka någonstans, eftersom hon inte får säga nej. Så nu 214 minus 150. Så. Ja, jag räknar lite.
Hurra. Nyttigt där. Käckt toddler. Hur mår du, Nicole? Allting bra? Nej, det är inte bra. Men kan du liksom ta reda på vad det är för fel? Ask to clean self off. Kan vi göra det? Blir hon ren då? Behöver man inget badkar? Ja, duktig Nicole. Men vad är det då? Kan du säga vad det är? Hon bara, jag har inget ord för det jag känner. Men jag vill läsa henne till sängs. Kan vi göra det? Read. Så. Efter att jag har tagit en tupplur här på golvet. Den här lilan, han tar ju liksom det här hela grejen med ganska bra ro, om man säger. Men om han gick och lade på golvet, vad gör han? Nej, han gick och tog sönder hennes. Alltså om du ska hålla på och vara ett mushål här, då måste vi kanske klara det så att vi kan ta bort mössorna som tydligen kommer hela tiden. Så vi får ta hand om deras senare, det där dockhuset. Vi måste ta hand om barnen först och sen om Annika som mår skitkast. Nicole, klockan är 22:30 på kvällen. Det är fint att du försöker äta själv, men du ska sova nu. Du skulle ha tänkt på att äta lite tidigare. Alltså, när gav de den här ungen mat senast egentligen? Det är ju ganska spännande när man inte trycker på henne så vet jag inte vad hon har för behov. Hon kanske är jättehungrig, vem vet. Men det märker vi väl om man inte somnar. Nu läser vi. Hon lär sig någonting av det, är bra. Undrar vad. Nicolisen. Åh nej, en råtta! Fixa den då, Annika. Är det Lina som är upptagen på toaletten? Den är sönder. Vi kommer kissa på oss. Ja, men vadå, har han låst dem sig? Nej, det har han inte. De är ju gifta liksom. Snart kommer Annika svimma på golvet igen. Det är liksom lite typiskt sådär. Så mycket att göra, så lite energi att göra det med. Nu har han sönder duschen också. Där får vi välja, eller slumpa fram ett nytt sånt här. Jag vet inte om vi har gjort det den här veckan. Så att jag tänker chansen på att vi inte har gjort det. Den här går bort för att den är bara till för community lots som jag tankade hem. Nu ska jag se hur många som finns. 29 finns det. Det blev nummer 5. 1, 2, 3, 4, 5. Mean vibe. The mean vibe makes it easier to get other sims angry with mean or mischief interactions. Jaha, men det var väl inget bra. Ja, jag tänkte så att vi skulle få så att saker inte var sönder så mycket, men så roligt skulle vi tydligen inte ha det. Annika vill i alla fall köpa en nattlampa. Men vet du vad vi ska göra? Istället för att laga den här toaletten, Annika har ju svimmat här igen. Allting är kaos. Så istället så gör vi så här, att vi tittar i varje rum vad vi tar med oss. Och sen så, eller kan man se så här, lot value 11 000. Det borde ju räcka för att köpa ett hus om vi inte tar med oss allt för mycket grejer. Men alla fotografier och tavlor och så här, det är klart att vi har med oss. Vart lägger jag dem? Sell, place in inventory. Det är lite scary, man kan ju råka sälja saker av misstag. Vi tar inte med oss. Alltså, man kan ju välja att göra det realistiskt. Alltså, om man skulle flytta på riktigt så skulle man ju ta med sig sånt här. Så tycker vi gör det. Skulle man ta med sig den här taklampan till exempel? Jag vet inte. De här skulle man ju ta med sig helt klart. Och stereon, helt klart. Tavlor. Men den där soffan gillar jag inte så den lämnar vi. Man kan ju... Och den här måste vi ha med. Man kan ju lämna saker som man inte gillar. Den här är ju självklart att Annika vill ha med sig. De här... Köttbullarna, de måste vi ha med oss. Jag hoppas det här funkar nu, annars blir jag ledsen. Jag tror vi lämnar taklampor. För... Bara för att... Men den här får vi ju lov att ta med oss. För det är ju Nicoles leksak ju. Den här passar ju i det här rummet, men vi vet inte om det passar i nästa. Så ursäkta Nicole, jag tar din säng. Så kan det gå liksom. Det kan hända att vi säljer vissa av de här sakerna när vi kommer fram. Men jag tycker att det är orealistiskt att inte ta med sig alla de här sakerna. Däremot, bänk och de här grejerna, de sitter ju fast i lägenheten, det vet ju alla. Men vi lämnar den där soffan. Vi gör en överenskommelse med nästa hyresgäst och säger att den där soffan får ni.
Ska vi se, lampor som sitter fast i väggen, en dusch som är trasig och en toa som är trasig. Ja visst, jättebra, men den pottan tar man ju med sig hela. Så, vad är det för något? Nej, det var ingenting. Så, nu har vi plockat ihop för en flytt här helt plötsligt, mitt i natten. Det känns normalt. Lilan bara, kom igen Annika, du sa att du ville flytta. Nu gör vi det. Ska vi se om det finns något hus. Vi bara säljer deras lägenhet och så flyttar vi. Ja, det kan även varit så här att Annika och Lilan pratade lite tidigare på dagen. Annika berättade ju om den här konstiga natten och Lilan känner så här att om det här kan hända i den här lägenheten så är det inte så tryggt här. Jag vill att vi flyttar ut på landet. Nu ska vi se, ska vi flytta till Willow Creek då? De kommer ju från öknen och de heter Von Sand. Men frågan är om de verkligen vill bo i öknen. Vi kan ju kolla vad som finns där. Här har vi St. Patricks familj. Sundins. Oj, vilka är alla de här? Alessandra Sundin. Undrar om hon har gift sig med Natalia. Jag tror att de är gifta. Men vem är den här? Peyton Munch. What? Och Casey Munch. Vad gör de här här? De här är liksom bara inflyttade hux flux. Gud vad konstigt. Ah, ja. Det verkar ju vara fullt där i alla fall. Där får vi inte plats. Vi skulle kunna liksom tränga oss på här. Jag vet inte om jag känner för det. Sen har vi den här konstiga familjen Nordström. Nej. Men jag tror Annika och Lilan vill gärna ha ett eget hus. Här bodde ju Lilan, nej här bodde inte Lilan. Här bodde Conny med hans lilla halvbror, vad heter han då? Eller det har jag glömt. Vad tokigt. Men här som Mayra och, vänta, det var inte alls det. Men Michonne bodde här ett tag. Frågan är om, oj. Den hade inte så bra värden heller. Quake Zone, Cursed, Gnomes. Ja, den kostar 13 000. Jag vet inte om de har råd ens en gång. Jag tror vi får göra så här. Nej, varför gick jag dit? Så här får vi ju göra så att jag vet hur mycket pengar de har. De kan ju inte köpa vad som helst ju. Ska vi se. Så gör man så här. Move out household. Så behöver man inte bli förskräckta över lite pengar de har. Finns det något ledigt hus här? No, it doesn't. Det är inte så här, kan vi... kasta ut några andra här. Ja, men finns det inga hus, då finns det inga hus. Vi kanske får lov att flytta till öknen där i alla fall. Om det kniper. Och om jag missar något hus nu så är det så. Alltså ibland när man tittar i boannonserna, då missar man hus. Här bor det någon i alla hus också vad jag kan se. Nej, inte här. Sommarstugan. Jättemycket pengar kostar den. Så där kan vi nog inte flytta in. Alltså ska jag ta sell furniture? För vi säljer ju bara det som är kvar i lägenheten. Vi har inte råd med det ens om vi tar unfurnished, så det var ju tråkigt. Här finns det väl ingenting. Nej, och dit kan vi inte flytta. Här finns det ju gamla dyra hus som ingen kan ha råd med. Inte ens där antar jag. Nope. Vi skulle kunna, om man tar Bulldoze Lot så har de ju 2000 kvar att röra sig med. Men det är för lite. Det går inte. Jag tror nästan att vi blir tvungna att flytta ut i öknen. Här finns det inga möbler kvar. Det var ju ännu värre. Det går inte så bra för mig när jag ska flytta dem. Vi kanske ändå får göra så här att vi kastar ut några andra. Och sen tycker jag att vi river tomten för jag vill bygga en ny tror jag. Här till exempel, de här munchpersonerna. Vad gör de här? Ja, de flyttade ut plötsligt. Hej då! De har liksom... Åh, vad lite pengar de har. Frågan är om de ändå gör det. De är lite crazy så här. De kan ju tälta eller någonting. Vi gör så. Så gör vi. Nu bor Annika här. Ska vi se om deras, vad heter det? Om deras behov blev nollställda nu helt plötsligt. Jo. De äger en brevlåda på sin tomt och Annika är jättetrött. Så jag ska försöka ordna med deras grejer, somliga saker kanske de får sälja. Och sen får de försöka skapa sig ett hem här. Inte det samma tomt som UFO XM har kört Hobo Challenge på, för jag tror nästan det. Det passar ju bra när de har så skitlite pengar, jag vet inte var alla pengar har tagit vägen. Så är det. Ska bara kolla att de har sina grejer fortfarande. Ja, här är alla deras saker. Så att, men tills nästa gång så får ni ha så bra så tar jag och försöker ordna med, ja, något litet utedass kanske eller någonting, vad de kan ha råd med. Så här lämnar vi familjen Von Sand ensamma på trottoaren utan hem. Hejdå!